Bra läge för Ryan Lash som står kvar på isen såklart när det vankas numerärt överläge. Karlsson, Karlsson! Och då kommer 1-0, Patrik Karlsson! Strandberg där, får inte med sig pucken utan Rosseli Olsen har kontroll på den. Då kan Frölunda vända, här kommer Max Friberg. Friberg spelar och då är det 2-0! Noll att gå på för Frölunda. Hultström. För vidare för Josefsson som inte får in någon. I alla fall inte till någon målchans. Och här blir det helt öppet för Bemström och då kommer reducering med 47 sekunder kvar.